Där har vi hantverksbilar tillbaka med fredagsölen. Och det är så gött att man får parkera utomhus i baren här igen. Nu är det ju klart, det är sol på den sidan. Men på den sidan så är det ett moln alla Independence Day. Så vi hoppas att vi kommer klara oss här. Först ska vi annonsera ut vinnaren av 5000 followers-tävlingen. Alltså 12 stycken Spiegelau ölglas, craft pilsner från Artglas Vistal. Och enhälligt har jag dragit att det blir Ropa bryggeri, en hembryggare från Hässelby som vinner de här 12 glasen. Jag lägger ut en liten meddelande till dig sen, så ska det bli förbannat kul att se när du lägger ut någon snygg bild på hembryggd öl i de här glasen. Ja, fan så kul! Det kommer en ny tävling lite senare i det här avsnittet också. Jävligt spännande. Vi kan vinna biljetter till öl- och spritmässan i Stockholm i oktober. Häng kvar. Såg ni de här förresten? Custom made coasters i kork. Alltså du kan spola av dem. Men lite, om du har sölat kan du spola av dem. Fantastiskt snygga från Artglas Vista. Nu häller vi upp den här Thornbridge Seafort. Tror jag uttalade rätt. En brittisk IPA. 5,4%. Thornbridge, jag vet inte om ni känner till så det är jättemycket här. Jag har sett ett par olika på bolaget. De är en av de här, anses vara ett av de tidiga hantverksölsbryggerierna i Storbritannien. Kommer från något ställe, jag har fusklappar, det var så jäkla mycket jag skulle säga idag. 2005 drog de igång och blev jättekända med sin Japer, en IPA som var humlad väldigt mycket med amerikansk humle. Så att det är den... deras story är extremt kort. Den här ska ju dock inte vara amerikansk humle utan brittisk, då det är en brittisk IPA. Snyggt! TQ-glas, då antar vi spira på det. Ni vet var det kommer ifrån. Artglas Vista. De här rackarna, Seafort, de tas in av Wicked Wine. Nej men kolla! Vilken jädra hantverksbira! Modesta humledoft, det kommer emot den. Lite det här knäckiga som är mycket det brittiska. Alltså det är ju fredag, första ölen. Det är läge att dyka in. Skål på er mina vänner. Mm-hmm. Precis det jag vill ha när jag läste brittisk IPA. Balanserat med humle, beska. Beskan är låg men långdragen. Lite av de här knäckiga toffitonerna som jag tycker om. Men inte så mycket, utan den är humlad rätt så bra faktiskt. Trevligt. Förväntar ingen smakexplosion. För det är en brittisk IPA. Den är inte någon superduper bomb alla Omnipollo. Det är det inte. Men den är väldigt hög drinkabilitet på den. Tack Wicked för att ni tar in den här. Skitspännande. Nu, en till tävling. Det är ju så att man kan vinna, två stycken kan vinna två biljetter var till Stockholm öl- och spritmässan. 6-7 oktober i år. Och det är ju Svenska dryckesmässan som anordnar den här för första gången på Stockholm Waterfront. Det ska bli skitkul. Man gick ju från öl och whisky för att det var ju så mycket annat än en whisky. Så att det är ju, gin är ju skitstort i Sverige till exempel. Så att därför döpte man här till öl- och spritmässan. Det kommer ett klipp eller ett inlägg eller vad fan det heter på Instagram snart hur man ska göra för att kunna vinna de här biljetterna. Jäkligt spännande alltså. Tyvärr ser det inte ut som jag kan åka upp själv för jag ska ju hålla ölprovning i Göteborg lördagen den 7 oktober. Så då kan ni ju passa på om ni inte vinner några biljetter. Kan ni komma till Götet och gå på öltävling istället. Eller ölprovning, förlåt. Ja, vad kan man säga mer? Öl- och spritmässan i Stockholm. Wicked kommer vara där. Mycket möjligt att ha med sig den här. Då kan man få möjlighet att prova den. Har du en förbannat fortsatt fin fredag helt enkelt så ska jag njuta av den här goda brittiska hantverksbiran. Mm. Och grattis än en gång Ropa bryggeri till vinsten. Kort på er.